Okej, nu kör vi. Det började med 10 taggade trädgårdsentusiaster. Man vill ju helst slippa bli trea just den här gången. Dags att kora en vinnare. Jessica, Tony, Peter. Och första pris är ju att ställa ut på Malmö Garden Show. Självklart vill jag vinna. Du kan inte mena allvar. Jag ska verkligen göra allt jag kan. Alltså jag tror faktiskt att jag är okej. Det enda som kan fälla mig är att jag snubblar. Finalen av Trädgårdskampen, tisdag i Ettan.